Hur kunde du göra så här mot mig? Hörru! Nej, snälla! Ta mig istället! Från och med nu så bryr jag mig bara om en sak. Och det är att göra allting som står i min makt för att se till att pappas arbete kommer att lyckas. Kan du klara av det? Ja. Det kommer vara över innan du ens hinner märka något. Nej, det är över mellan oss. Hörrni, kom fort. Det är något som händer. Vad är det som händer? Har ni inte hört? Vi har nått vår kvot. Båtarna kommer imorgon. Jag trodde inte de skulle komma förrän nästa vecka. Vem bryr sig? Vi ska åka härifrån. Tror du Hamilton kommer vara med? Även om han inte är det så kommer vi åka direkt till honom. Och våra familjer. Det är helt otroligt att den här mardrömmen snart kommer vara över. Bra gjort. Jag är förvånad att du faktiskt klarade av det. Jag hoppas att du kommer att hålla din del av avtalet då. Ja, vi är inte alla lika oärliga som du har varit. Otroligt. Hon får reda på att du är en lögnhals och du lyckas ändå få henne på din sida. Inte bara det. Eftersom jag har sett till att vi nådde våran kvot så har hon gått med på att inte berätta för sin pappa att jag ljög för henne. En dag kommer du att ha lärt dig att inte underskatta mig, Saskia. Vem bryr sig? Jag vill bara veta när båtarna kommer. Ju snabbare jag kommer härifrån desto bättre. Lika trögtänkt som vanligt. Du måste väl förstå att efter ditt lilla nummer igår så ska du inte åka någonstans. Oroa dig inte. Du kommer inte vara ensam. Ungarna stannar också. Men de fyller ju kvoten. Vi lovar dem ju. Och de trodde på varenda ord. Lite naivt kanske. Men verkligheten är att Hamilton behöver ett bestående förråd av alger. Och ni ska se till att det blir så. Se efter dem åt mig. Jag måste berätta något för dig. Inte intresserad. Kom igen, Ryan. Ungarna ska inte åka hem. Jag fick just reda på det. Det är bara lögn. Alla kommer bli tvungna att stanna kvar här. Vi måste berätta för allihop. Jag menar om tillräckligt många står upp mot dem så... De kommer aldrig göra det. Deras föräldrar hålls som gisslan, Ryan. Då får vi ta hand om Eli själva då. Men Hamiltons livvakter då? Vi kommer behöva en armé för att klara av dem. Det är inte så omöjligt som ni tror. Du tror alltså att på en dag kan vi gå tillbaka till lägret, övertyga Dion att ta med sig alla och sen komma tillbaka hit och slåss mot Eli och ta över båtarna. Det var den dummaste idén jag någonsin har hört. Kom igen, Josh, vi drar. Kom igen, killar, vi kan fixa det här. Hur då? Det ligger flera dagar bort. Inte om vi åker båt. Peter har en, han har en gömd, men... Du skojar, va? Inser du hur länge vi har varit strandsatta här? Okej, om du har en båt så åker vi till polisen och låter dem lösa det här. Det är bara lite jolle, vi skulle aldrig klara det. Vi är tusentals kilometer från närmsta stad. Vad tycker du? Jag hatar att säga det, men hon har en poäng. Okej, vi följer med dig. Jag kan bara ta med en av er. Vi behöver plats i båten för att köra hit de andra. Jag åker inte med henne själv. Inte jag heller. Det finns chans att jag kommer kasta henne över. Jag sitter faktiskt här. Det finns bara en sak vi kan göra. Tusan. Pappa vinner med sax, va? Bäst av tre. Ledsen, kompis. Kan du ta bort dem härifrån? Får du en kick av att ge dem falsk topp, eller? Vad menar du? Lyssna, de här ungarna vill bara åka hem. Och det ska de. Så fort de bara... För att vara en smart tjej så kan du vara riktigt korkad. Snacka inte med mig sådär. Varför inte? Du förtjänar det. Jag kan förstå hur enkelt det är för din pappa att inte tänka på det, men... Du ser de här ungarna varje dag och du är fortfarande villig att låta dem stanna kvar för evigt. Som jag ser det, så gör det dig värre än honom. Vad är det som händer, Eli? Visst får ungarna åka hem imorgon? Planerna har ändrats, är jag rädd för. Sen när då? De har jobbat hårt för att fylla den här kvoten. Det räcker inte. Din pappa ligger på gränsen till att förlora allting. Vi måste fortsätta att producera. Då skickar vi hem de här ungarna och hittar andra som kan jobba. Om vi hade råd med folk som kunde jobba, tror du verkligen att vi skulle ha manipulerat de här ungarna till att jobba för oss? Jag menar, deras föräldrar är värdefulla forskare och de kommer inte få se dem igen förrän din pappa är klar med dem. Eli, vi hade ett avtal. Jag trodde vi var överens. Gjorde du? Verkligen? Ett
tänker inte vara delaktig i det här. Oh, ledsen att behöva säga det, Stumpa, men det är du redan. Otroligt delaktig. En skumtid att bli hungrig på. Kom igen, vi måste sticka. Tålamod. Först behöver vi ammunition. Va? Följ med så ska jag visa dig. Vad gör du? Bingo. Dion och de andra kommer inte följa med så lätt, Josh. Hur tror du vi ska övertala dem att lämna lägret? Nej, improvisera. Tur att ta mig, ja. Det kan man diskutera. Vad är det där? Något som inte kommer kunna motstå. Kom nu. Om du inte berättar vad du har där för att klara dig själv. Verkligen. Du behöver de där ungarna lika mycket som jag gör. Det här kommer inte fungera. Okej. Okay. Jag ska visa dig, men... kommer inte tycka om det. Den här mappen handlar om Max föräldrar. Pärmen innehåller foton och information om allas föräldrar. Jag tänkte att om jag visar den så skulle de följa med. Men du sa ju att du inte visste något om föräldrarna. Men jag ljög. Sätt på den här och hjälp till. Hur kunde du göra så? Hur kunde du veta vad Hamilton hade gjort och ändå gå med på att jobba? Forskningen kan resultera århundradets viktigaste botemedel. Det är ingen ursäkt. Varför inte? Du har ju sett ungarna. De är antagligen mycket friskare än unga från stan som bara sitter och glor på tv och äter skräpmat dygnet runt. Visst. Men vad har du sagt till föräldrarna då, Saskia? De har spenderat de senaste 10 åren med att tro att deras ungar är döda. Behöver du hjälp? Stick härifrån. Tuff attityd, Jane. Jag gillar det. Tara! Vi säger så här. Du diskar medan jag torkar av borden så kan vi bli klara fortare. Ja, visst, baby. Jaja. Kommer han? Nej. Ända så jag kommit hit har han inte lämnat mig i fred. Jag hajar inte. Jag är så elak mot honom. Håll dina fiender nära, va, eller? Inte kul. Det är som en dålig lukt. Jag kan inte vänta förrän jag får sticka ifrån. Jag har inte hört om Elis plan att sticka iväg i båtarna utan oss då. Du skojar, va? Nope. Men var inte orolig. Allting vi behöver göra är att ta reda på när och var de anländer. Toppen. Elis kommer ju aldrig berätta det, eller hur? Nej! Okej. Okay. Men när vi kommer hem så är du skyldig mig den största glassbomben i världshistorien. Fattar du? Jag fattar. Hej! Tack för att du diska. Kom igen. Jag trodde du gillade att jag hade attityd. Det bleknar rätt fort. Synd. Jag som trodde jag hittat min tvillingsjäl. Nåja. Tja, vänta. Kom igen! Vänta lite! Det är något jag måste säga innan vi kommer fram. Vad? Josh, sluta! Det här är viktigt! Jag vet att jag har gjort lite dåliga val. Ja, det är en underdrift. Men jag hade mina skäl. Ja, självklart. Det har du ju jämt.
Det har inte varit så lätt för mig, okej? Min yngsta bror är autistisk. Och du har ingen aning om hur mycket press det sätter på familjen. Jag vill göra någonting fint, du vet, skicka någon på semester eller något. Verkligen. Slita i tu en massa familjer så att din kan åka till Disneyland. Vad är ditt problem? Det är sanningen. Du gör mig illamående. Kom igen, ju snabbare vi på. Ju snabbare jag slipper dig, desto bättre. Vad har hänt med det här stället? Det ser ut som det brunnit. Tror du de är okej? Vi var det tills ni dök upp. Jag trodde du visste bättre än att dyka upp här igen. Vi behöver din hjälp. Vad får du att tro att jag skulle hjälpa er? Snälla Dion, du måste lyssna på oss. Jag måste inte göra någonting. Vi har information om din familj. Om du och de andra följer med oss så kan vi ta följa över. Följa med er, är du tokig? Lyssna på honom, det är sant. Sant? Ska du säga? Du är sån idiot, Josh. Jag vet inte vilka lögner hon har matat i dig, men om du tror att du ska ta med dig ungarna och till kidnapparna så är du mer korkad än jag trodde. Visste att även korkade det? Jag har ju visst allt fel, va? Det kan du säga igen. Okej, Josh. Jag fattar. Du hatar mig. Och du är inte ensam. Jag hatar mig själv också. Du ville att jag skulle förstå, och det har jag. Jag är osympatisk, vidrigt ambitiös och struntar i andras känslor. Nöjd? Nej. Inte jag heller. Så gör någonting åt det. Ändra på dig. Jag vill verkligen det. Att vilja räcker inte. Jag ska ta över. Dion behöver dig. Vad är det som händer? Är Jerry okej? Varför har ni kommit tillbaka? Jerry är okej. Och tror eller ej, vi har kommit tillbaka och ber om en liten tjänst. Och ni trodde inte att Dion skulle ha något litet problem med det? Vi hade en sak för få henne på vår sida och ni andra också. Men vi glömde den i skogen. Vi måste hämta den. Vill du komma tillbaka hit? Jag måste det. Även om vi inte kan få alla att hjälpa oss så måste vi fortfarande berätta för dem om deras föräldrar. Kom igen, skynda på då. Är du säker på att det här är rätt ställe? Jag är säker. Var är permen då? Den är borta. Vi är illa ute. Det kan man lugnt säga. Ja, men vi vill inte ha något problem. Ingen fara, jag tänker inte tillåta det. Ni ska lämna oss nu. Nej, vi behöver er hjälp och vi tänker åtminstone inte gå först när ni har lyssnat på oss. Men jag ger ju möjligheten att sticka härifrån. Ge oss bara 5 minuter med ungarna. Om de inte bryr sig om vad vi säger så sticker vi. Utan att snack. Nej. Varför? Dion, jag fattar inte. Det är mycket du inte fattar. Ta dem. Dion, vänta! Ta honom också. Det finns ingen plats för förrädare i mitt läge. Sa han någonting om båtarna? Nej, men jag fick reda på något annat. Peter tror att den här lasten av alger är livsviktig för Hamiltons forskning. Utan den så kommer han bli av med sin finansiering. Ja, vi vet. Vi har ju redan provat att snora för att tvinga honom att förhandla. Vem har sagt något om att använda det till att förhandla med? Hör vad jag säger! Operationen kommer att stängas ner. Och det betyder... att de här ungarna och våra föräldrar kommer att skickas hem. Vi måste bara komma på ett sätt att sabotera algerna. Jara, du är briljant! Jag vet. Hej, snygging. Följ med till stranden. Kan inte. Sluta inte för en som timme. Ingen skulle märka om du stack tidigare. Snälla. Jag måste bara bada. Okej. Okay. Schysst. Jag ska bara hämta min baddräkt. Så möts vi där. Och vad vill du då? Jag borde ha berättat för dig om ungarna. Jag är ledsen. Spara din lilla teater till dem, Eli. Jag går inte på det längre. Att välja vetenskap framför människor gör inte någon ond, Natasha. Jag har bara andra prioriteringar än sådana som Ryan har. Det är allt. Jag begriper inte vad som hände med dig. Du brukade vara så mänsklig. Och nu... jag är precis som din pappa. Du, Natasha, jag försöker bara sköta mitt jobb här. Hur kan du leva med dig själv? Känner du verkligen ingen ånger?
Självklart gör jag det, men om jag hade chansen att göra om allting igen så skulle jag göra precis likadant. Allting har sitt pris. Du har betalt ditt. Du har förlorat din pojkvän och dina vänner. Men håll ut bara, okej? I slutet kommer det vara värt det. Kom inte tillbaks nu, fattar ni? Nej, jag fattar inte det. Du har ingen rätt att hålla sanningen från ungarna. Hörrni, jag hade Saskia, en pärm. Sluta nu. Tror du verkligen att en pärm med filer kommer få dem att ändra uppfattning om dig? Så vitt de vet så är du en kidnappare. Och ju snabbare du sticker härifrån, desto snabbare kan de somna. Du, släpp det där. Det är meningslöst. Nu drar vi. Jag fattar inte. Hörde du vad hon sa? Jag vet, vi misslyckades och det suger, men fick åtminstone mer sug. Nej, hon sa filer. Hon visste att lådan var fylld med filer och det var inte vi som sa det till henne. Det var hon som tog den. Vi måste tillbaka och hämta den. Du, Dion? Vad är det? Vi har inte tillräckligt med fisk för middag till här. Varför sticker hon inte? Hon är inte dum, hon kommer gömma sig. Ja, då annars får vi dela på det vi har. Fattar du väl? Jag borde ha gissat att det fanns en anledning till att du inte ville lyssna på oss. Jag försökte bara skydda dem. Gör du? För det verkar som att den enda personen du försöker skydda här är dig själv. Du vet inte vad du pratar om. Självklart vet jag det. Jag är proffs på att vara självisk, som du kanske minns. Men, lyssna på mig. Om du gör det här, så kommer du ångra dig hela livet. Hur kan du vara så säker på det? För att du är en god person. Du har dedikerat ditt liv för ungarna. Det är dags att släppa taget. De har rätt att läsa de här filerna. Jag kan inte. Jag vet vad du är rädd för. Jag är inte rädd. Ljug inte. Jag har läst din fil. Men låt inte rädslan göra dig till en annan person. Finns det verkligen en chans att vi kan träffa dem igen? Är det ett trick? Lyssna bara på vad de har att säga. Jag säger inte att det kommer bli lätt, men tillsammans ska vi klara det. Så vi kan följa med oss? Dion? Jag stannar. Nej! Du kan inte göra så här mot oss. Det här handlar inte om er. Vi kan inte bara lämna dig här, alldeles ensam. Det är lugnt, det här är mitt hem. Men vill du inte titta på din fil? Och se efter vem som väntar på dig? Hon vet redan om det. Det finns ingen som väntar på henne. Mina föräldrar övergav mig. Så för mig finns det ingen anledning att följa med. Jag har ingen familj. Du har mig. Och mig. Jag är ledsen, men det är inte samma sak. När jag var rädd för mörkret så klappade du mig tills jag somnade. Så gör man i en familj. Vi är alla din familj. Vi går ingenstans utan dig. Jag går väl och packar då. Jag trodde du skulle stå på vakt idag. Vad är det som händer? Jag gick bara lite tidigare. Jag och Jara. Vi skulle mötas här. Jara? Vänta, får se om jag fattat det rätt. Jara bad dig sticka tidigare från jobbet för att möta dig här. Ja, jag är verkligen ledsen. Jag går tillbaka nu. Vänta. Nej, men jag står i vägen för ung kärlek. Du kan stanna här och vänta på Jara. Jag tar din plats. Au! Det är hopplöst! Ja, vi behöver verktyg. Typ en skruvmejsel eller något. Antingen det eller så sopar vi till det med den där. Ja, men vi måste stänga av den först, annars blir vi stekta. Vet du var generatorn finns? Sopa till den åt mig. Ryan, sluta! Du kan inte göra så här. Ska vi slå vad? Om du gör det så kommer allting vi har varit med om varit helt förgäves.
Är det det du vill? De där ungarna i lägret har offrat 10 år av sina liv för att göra det här, Ryan. Vi har alla lidit. Det minsta vi kan göra är att se till att det varit värt det. Det minsta jag kan göra är att se till att du och din pappa spinner resten av era liv i fängelse. Nu är det slut på det här. Du ger mig inget alternativ. Jag kommer bli tvungen att larma alla. Gör vad du vill. Det kommer jag göra. Det är bäst att du går. Varför är luftkonditioneringen tyst? Det... Vad är det som händer? Allt blir ju förstört! Vad har hänt? Prata med mig, Natasha! Det är över nu, Eli. Det kommer ta några turer och köra över alla. Du skötte dig bra idag, Saskia. Tack. Kändes skönt att vara på rätt sida för en gångs skull. Jag hoppas du stannar där. Jag med. Vänner. Ja, varför inte? Alltid gillat att leva farligt. Bäst att du fyller upp båten då? Visst. Är det okej? Det här stället är allt jag har känt till, Saskia. Hur man överlever. Att hjälpa de andra. Tänk om jag inte kan ändra mig. Det kanske blir svårt att ändra på sig, men... man växer inte som människa om man flyr från det. Och du är okej med det? Nej, jag är livrädd. Är inte du det? Livrädd.